Anna är mycket svårt skadad. Hon kommer inte att klara det här. Vadå? Vadå inte klara? Sanna är död. Nej, du! Stanna, du kan inte komma in här. Vi är inte klara. Och ni är från polisen. Vad har du för anknytning till restaurangen? Handlar om böckerna. Ekonomi. Anita, hur mår du? Jag läste om det. För jävligt. Det är precis vad det är. Hur går det? Vad? Japp, han är på ingång här. Ska vi ta honom? Avvakta och försök att ta honom med grejerna på sig. Varför inte då? Vi har ju honom här ju. Vad fan håller de på med? Säger jag avvik så menar jag avvik. Nu! Ja, det är grönt. Han är på väg in. Och nu då? Han är visuell. Han är förmodligen i köket. Vi går in. Ser ni honom? Ja, han är fortfarande i köket. Han går omkring och gör något. Kan vi ta honom? Avvakta. Åh, helvete du. Vad som händer? Vi besök. Hedda är utanför köket. Ser ni honom? Nej, jag ser honom inte. Men ni har större problem på väg. Två man på väg in. Nu vet man det. Förmodligen jugoslaver. Vad fan har den på mig? Den kan sätta eld på något. Den kvällen svek jag inte bara dig, utan även mig själv och allt jag trodde på. Jag fick höra att en lysande framtid väntade mig. Jag kunde bli allt jag ville, allt utom mig själv. För fan att du så drack där borta. Ja. Vet mig lurar man inte så lätt. Nej, nej. Tjena på dig, jävla diggskalle!
Ska jag spika in gaddarna på ditt skitarsch? Ja? Jag kan karate. Kung fu. Jag har även tränat sån här thai-boxning. Stick inte upp där, din lilla blöjpunkare. Och du heller. Betongnisse. Ja, så knuffar jag till någon som inte förstod. Eller för ärligt. Då får man gå i fri. Då får polarna respekt för en. Tja. Hej. Hur har du det? Bra. Ja, men jag ser inte mycket av det, trots att jag har varit uppe i Linköping nu nästan varenda helg. Men jag har ju kompisar här. Jag är med dem. Ja, det är klart. Du är med mamma? Bra, antar jag. Bra? Ja, det kan. Mm. Pratar du inte med henne? Ja, men är det något förhör det här, eller? Nej, nej, inte alls. Nej då, vad ska du göra ikväll? Jag ska träffa Becka snart. Mm. Du, jag tänkte att vi kanske kunde hitta på någonting imorgon. Vadå? Ja. Inte. Hitta på någonting, gå på bio eller spela tennis. Eller. Jag skulle behöva ett par nya skor. Mm. Ja, jo, men det betalar jag, givetvis. Ett par kängor. Mm. Ja, men du kan få pengar imorgon. Ja, mm. Jag måste gå och göra en målning nu. Okej, okay. Mm. Ja, det är bra. Jag tycker om Pontus Beckham. Vad är det att säga till att det vi åt? Du, jag har knappt sovit en blund på er i natt, är det? Varför då? Blivit väckt i natt, vet du, av en snubbe som stod rev vid mina byrålådor bredvid sängen där. Va? Jag blev helt galen och gäste mig upp och frågade, vad gör du? Och vet du vad han svarar, va? Nej. Jag letar efter värde saker, sa han det. Värde saker? Ja. Och vad vi letar. Robban, vänta. Fan. Vad är det du håller på med egentligen? Flytta upp för de jävla fasonerna. Ja, pappa och pappa, ja. Fan.